Han synar Peter Karlsson har kommit in i hage nummer 2. Och när den matchen då mot Jean-Michel Zed, regerande Europamästaren från Belgien, ska inledas, då har alltså alla kvartsfinalerna kommit igång. Spelar bättre nu, Stellan. Ja, Gio har fått igång benen bättre, rör sig bättre och får följaktligen fåanträffen lite längre fram. Har ju en otrolig träff i sin fåra när han står rätt i bollen. Nästan 100%. Och servet då Gio följer med bäcken. Trianga servar bäcken. Det är receptet som Primorats ibland kan använda och störa Gio med. Han spelar mer beslutsamt i andra set. Den svenska världsassisten. Han varierar sin serv och håller inne attacken på första loopen. Jag tror det är svårt för Trianga att stå emot en längre match mot Gio när han bara spelar så passiva returer. Gio kommer läsa hans skruv på de långa returerna och det blir för svårt för Trianga i längden. Men Gio verkar inte riktigt lika koncentrerad som han var i lagfinalen, alltså i semifinalen och finalen. Då var han ju alldeles oståndig. Han känner nog att han har ett visst grepp, men jag är rädd för den Trianga. Han är oberäknelig. Mycket fin spelare, men Gio vet vad det gäller. Jag tror inte han låter den här chansen att vinna EM gå i stöpet med okoncentration, utan han är laddad till max. Ska han förlora ska det vara mot en bättre motståndare för dagen. Ja, och Trianga ska normalt inte vara den typen av motståndare. Botennisen är de små marginalerna sport samtidigt och en spelare som kan göra en kanonmatch som Gio går ner sig kanske bara till 90% så kan det bli tufft. Vissat serv och Trianga som tycks ha gett upp det här andra sättet. Alltså 21-19 till Trianga i första. Inga domarna går fram och torkar av bordet. En svettig handflata satt sitt sigill, sin signatur på bordsytan och det går ju inte. Spelarna brukar torka handflatan längst in i vid nät där bollen aldrig studsar och då betyder det inte så mycket för spelet. Jag har ju missat några bollar till synes odistraherad. Känner väl att han har sättet under kontroll. Det har blivit väldigt varmt här i hallen nu ikväll och när bollen blir lite fuktig så det leder till att friktionen i bollen i förhållande till gummit inte blir lika stor. Och de här spelarna spelar på så små marginaler att det kan bli en del kanske lite konstiga missar emellanåt. Snart dags för settings för Waldner, förhoppningsvis. Vad är det som har turnerat den här matchen så här långt till Waldners fördel om man jämför med då hur det var i första? Ja, han har varierat sin serv, gjort dem lite längre och eftersom Trianga returnerar mycket långa returer med underskruv så har Jan-Ove servat lite mer med sida och överskruv och då stiger bollen lite högre när han gör just den här underskruven och sedan har han varierat.